Halloj! Vill du också se lejon, afrikansk buffel och andra vilda afrikanska djur? På safari på Tanzanias fastland. Som en utflykt från Zanzibar. Här berättar jag om Ngorongoro nationalpark. Om resan dit. Och om hur det är att bo på lodge. Och inte minst om hur du bokar resan på egen hand. Till Ngorongoro från Zanzibar. Boka safari själv. Ngorongoro nationalpark. Det här är världens största hela kaldra, det vill säga en kollapsad vulkan. Den är nästan 20 kilometer i diameter och full av vilda djur. Som till exempel den starkt utrotningshotade spetsnoshörningen. Och lustiga gula fåglar som intar safarijeepen vid lunch. Vårtsvin, ett annat lustigt djur i detta världsarv, utsett av UNESCO. Och zebror, massor av zebror. Och gnuer, massor av gnuer. Och ännu fler zebror. Och ser du elefanten här? Plus att du ser en massa andra djur som jag berättar mer om sen. Men först, att ta sig dit. Vi flög från Zanzibar tur och retur. Från Zanzibars inrikesterminal. En lätt kaotisk upplevelse. Vi flög med flygbolaget Sun Air. Vi flög över hav och vi flög över land. Vi såg Masai-byar från luften, de runda ringarna. Innan vi landade på Arushas inrikesflygplats. Med det lilla propellerflygplanet som nyss syntes här. Vi hämtades på flygplatsen av vår guide för safarin som tog oss med i safaribilen hela vägen till Ngorongoro. Men sista biten till kratern körde vi först nästa dag. Att bo på lodge. Vi bodde på Ngorongoro Farmhouse. Lodgen är anlagd på ett lantbruk. Här odlas grönsaker, kaffe och blommor. Här är kaffeodlingen. Och här bland träden, fruktträd bland annat, ligger parhusen där hotellrummen är inredda. I det här rummet bodde vi. Minstingen såg två stycken gråa rävar i trädgården. Det måste ha varit schakaler som han såg. På kvällen ingick middag på lodgen. Boka själv. Jag kollade på TripAdvisor. Och valde ut tre av de populäraste safariarrangörerna. Mailade med dem och valde ut den av dem som kom med det bästa budet för oss. Det blev Good Earth Tours som jag bokade hos. Ungefär 19 500 kronor betalade jag för en safari för en familj på 4 personer. Då ingick förutom en heldags safari
upphämtning på flygplatsen och transport till och från Ngorongoro. Det ingick också 2 övernattningar och all mat. Det som inte ingick i priset, det var flygresan tur och retur från Zanzibar och inte heller dricks till guiden eller till hotellpersonalen. Flygresan kostade drygt 11 000 kronor för 4 tur och retur. Totalt blev det alltså drygt 30 000 kronor för en 3 dagars och 2 nätters utflykt från Zanzibar. Ändå billigt om du jämför med vad svenska researrangörer ska ha för en safari. Avslutningsvis lite fler bilder på djuren vi såg. Lejon som sagt. Vävare heter de lustiga gula fåglarna som dök in i safaribilen på lunchen. Gaseller såg vi också. Ett par olika sorter. Och strutsar såg vi också. Och så hade vi turen att få se 2 spetsnoshörningar. Babianer är vanligare att få syn på. Men är ändå roliga att få se. Som här mot slutet av vår safari. Hej då och tack för den här gången.